se något bättre än att lägga till i Smögens gästhamn, dricka sitt vidriga bag-in-box-vin och lyssna på hur Göteborgs sommarutflugna medelklassungdomar sprutar skumpa och tar snaps, filmar sig själva, medan du sitter inne och kollar på Mord i midsommar från 2007? Ja, Mord i midsommar, det är så förutsägbart det där programmet. De försöker att vara oförutsägbara eftersom att det aldrig är den uppenbara som har gjort mordet. Men eftersom att det aldrig är det så är det ju förutsägbart. Lite dumt faktiskt. Snälla ge mig styrka! Gud! Jag orkar inte mer! Uddevalla. Jag undrar om jag inte har varit på en Björn Rosenström-konsert här en gång i tiden. Mitt minne är förvisso gott, men... alkohol försämrar ju minnet. Som bekant. Det här med minne är en väldigt konstig företeelse faktiskt, för att jag har ju släktingar som vet precis hur mycket snö det var julen 1964. Till exempel, själv vet jag knappt vad jag har för färg på kalsongerna jag tog på mig i morse. Uddevalla har bytt nationalitet hela 7 gånger. Det är helt sant. Snacka om att vända kappan efter vinden. Och det är inte så att det har varit någon otäck norrbagge som har kommit hit och ockuperat staden. Utan nej, det har ju varit folkomröstningar varenda gång. Första gången på 1300-talet upptäckte Uddevallaborna att i grannlandet Norge så fanns det minibar på gästgiverierna. Fan vad kul, tänkte de och marscherade upp till Stockholm i rask takt för att kräva utträde ur vad Uddevallaborna då kallade för jävla ulandet Sverige. På 1400-talet lockar skåningarnas spettekaka tillbaka Uddevallaborna till Sverige igen. Fram till 2002 när det ironiska bandet Brandsta City Släckers var med Melodifestivalen. Då fick Uddevallaborna nog. Faktiskt, I'm Danish nu, sa man. Ett par år senare inledde den danska regeringen nedmonteringen av Christiania. Uddevallas hippies, som vid den här tidpunkten faktiskt var i minoritet, åberopade force majeure. Och eftersom att kommunstyrelsen i Uddevalla inte kunde någonting om juridik så var nationalitetsbytet snart ett faktum. Ljungskile sportklubbs tillfälliga avancemang till fotbollsallsvenskan samt bröderna Daniel och Emil Norbergs framfart i humorsverige har gjort att Uddevalla nu för tiden ser sig som svenska. Men vem vet hur Uddevallaborna reagerar nästa gång SJ glömmer bort att det snöar på vintern? De kanske blir danska igen då.